Klart. Ett. Två. Kör. Då blir väg då i kvällens andra lopp. Ganska jämn inledning, bra start i andra spår från favoriten 3 Jessica Heine som tar ledningen på utsidan 4 Våra Talk About Me, ryggledaren på Passionata Pace, galopp för 9 Jolo. Markulus till starten 6 Quintal. Via tredje spår avancerar 5 Global Rising framåt. Ute i andra utvändigt just nu nummer 10 Lots of Charm O. Det är favoriten 3 Jessica Heine som leder ur den första svängen följd rygg av 2 Passionata Face. Tredje invändigt har 8 Dream for Love. Framåt först i andra spår 5 Global Rising 500 meter på 16,3. Vi har som 2 i andra spår nummer 10 Lots of Charm O. Där bakom tredje utvändigt för 7 Casaroma, fjärde utvändigt 6 Quintal. På innerspår som fjärde följer nummer 4 Wanna Talk About Me, där bakom på innerspår 11 Godiva Band. Allra sist i fältet på innerspår 12 Ladybug. Strax upp till passeringen för 1000 meter 3 Jessica Heines, Peter Ingves varvar på kilometertiden 15,9. Följd rygg av nummer 2 Passionata Face, först i andra spår 5 Global Rising, andra utvändigt 10 Lots of Charm, tredje invändigt 8 Dream for Love, tredje utvändigt för 7 Casaroma, fjärde utvändigt 6 Quintal. Som fjärde på innerspår följer 4 Wanna Talk About Me, femte invändigt 11 Godiva Band, sist på innerspår 12 Ladybug. Så ser det ut när vi strax går ut på den sista bortre. Drygt 700 meter kvar för ledande 3 Jessica Heines, där framme nummer 5 Global Rising vandrar på först i andra spår, attackerar 10 Lots of Charm O i tredje spår 1500 km till 15,7. Nummer 10 Lots of Charm O upp utvändigt ledande 3 Jessica Heines när vi går in i slutsvängen, där bakom följer 2 Passionata Face på innerspår. Sedan 8 Dream for Love, 7 Casaroma som är framme som femma. Det är 3 Jessica Heines som leder. När vi har dem mitt i slutsvängen har halva längden drygt till 10 Lots of Charm O på utsidan. Så ser det ut när klockan ringer för upplopp. Nummer 3 Jessica Heines i ledningen i rygg på ledaren på Passionata Pace. Först i andra spår 10 Lots of Charm O. Vinner för upplopp, det är mindre än 200 meter kvar. 3 Jessica Heines leder. Då kommer längst in nummer 8 Dream for Love. Utmanare i andra spår gör också 10 Lots of Charm O som ser ut att ha bästa farten, och Björn Goop vinner igen, men det är stenhårt. Resultat, lopp 2, ett storlopp. Här segrade nummer 10 Lots of Charm O och Björn Goop före 3 Jessica Heines, Peter Ingves och 3 blev 8 Dream for Love, Benny Christensen. Ordningshöll 10-3-8. Segrande Lots of Charm O är uppfödd av Odd Sigve Lea i Norge, ägd av Jan Moen, tränad och körd av Björn Goop, som vi gratulerar till andra raka segerna på Åby kväll och hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln tillsammans med ägaren till Lots of Charm O. Varsågoda. I
Farbo, den norsk-sovjet 400 Mussolini. Så grattis igen. Du hade ju rätt. Du hade ju rätt på frågan, du kommer tillbaks. Ja, precis. Jag längtar alltid tillbaka hit. Ja, en 400 Mussolini, fin samma häst. 4 år, han gjorde inte mycket förra året. Nej, precis. Det var mycket problem med Du har galopperat de två föregående starterna, varför du inte galopp i roll? Har du planer på någon morskel? Kan det vara tandpapillering kvar? Ja, derbykval. Till och med stor derbykval. Det blir den här med ett par veckor, så två veckor. Så det är det som är klart. Ja, ser vi stor del till det här då? Segreplering lopp 2. Ett storlopp för andra gången ikväll. Björn Goop, nu sitter han bakom sin Lats of Charm.